Tåpåtåkanal. Jag vet inte hur många av er som vet om att jag köpte ju en Jonsered 2245 FC, alltså en röjsåg. Betalade alldeles för mycket för den där sågen. Gick på den där gamla lögnen om att ja, den är nyservad och bla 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 bla. Jo. Här är den. Eller ja. Det som är kvar av den. Så här var historien att sågen, den ville ju aldrig gå ner på tomgång. Utan när man släppte av gasen så stannade den liksom kvar i ett delirium om att full gas, fullt spjäll. Stort sett. Inte riktigt mest. Det tog en väldigt lång tid innan den behagade komma ner. Så jag anade kivluft. Och då tänker man ju liksom det vanliga att men det är packboxarna eller insug eller någonting som är problemet. Men nej, det var inte det som var problemet. Den här. Ska liksom inte kunna gå och flytta. Vevaxeln. Axialt läge. Men att nu tror man ju att ja, men det är lagret som är slut. Nej. Lagren, mina vänner, de är hel. Den här banan här på tappen, den är nedsliten. På båda. Alltså, det är så jävla sjukt så det blir komiskt. De är liksom nedsliten 300 dels millimeter. Så att man liksom riktigt känner att det är slitet, va. Så de sitter och glapper på lagren hur de vill. Den här axeln. Och han har ju slitit ut korven då. Ni ser vad tunn den är. På grund av att han har kivluft då, va. Så det är ju fantastiskt. Vet ni vad Husqvarna har mage och sälja en vevstake för? Det är nu det här lilla roliga kommer fram i allting. För att Husqvarnas reservdelspriser, de har ju ökat ofantligt. Du köper delarna styckepris för att sätta upp en röjsåg. Då kommer den röjsågen kosta dig 33 000 kronor. Ungefär hälften om du köper en hopsatt maskin. Ja, börja. Gratis. Det är sjukt. Det är helt sjukt. Vissa firmer, de vill ha 2000 kronor för en V-axel. Andra vill ha 3000 kronor för en V-axel. Jag fick pris igår på 1500 kronor plus moms, alltså 1875 spänn. För en Jonsered-axel som de kallar det. För det här är en Jonsered och den är från 2017. Jag pratade med en Husqvarna-försäljare idag och fick pris på en begagnat V-hus för 500 spänn. De där jävlarna har vi ju i överflöd, fick jag till svar. När eran såg börja bete sig mysko, där är det här som är dags att byta ut.
Det här är sjukt, mina vänner. Det är sjukt. Riktigt jävla sjukt. Alltså, det är bara att ta av sig hatten och kasta in dem. Jag förstår inte hur man kan producera sånt här jävla skit, helt enkelt. Och sen ska du och jag betala dyra pengar för en sågjävel som inte håller måttet. Jag har väl lappen här. 2017, vecka 32. Nionde sågen i serien. Just det. Nionde sågen i serien. Och håller så här. 2017. 6 år gammal såg. Ja, 6 år gammal såg. Men hur har den gått? Ja. Hur har en 252 gått som är 30 år? Den har väl bara gått brum den. Hur har en 242 gått som är snart 50 år? 60 år? Den har också bara gått brum. Kommer sånt här. 5-6 år. Mög. Nej. Gör om ju rätt. Tycker jag. Det blir skruvning på den sågen. Och så ska vi röja lite. Jobbar det.